Ja, Jonas Lundén som idag på träningen gjorde tillfällig comeback, eller? Ja, det får man säga. Det var, men det var kul. Det var tränare lite igen. Vad var förklaringen till att du var med då? Tanken var att det skulle vara en provtränande argentinare här, men han var trött efter 3 dagars resande, så Kjell var lite trött på mig för jag hade lovat att han skulle vara med, men då fick jag ställa upp istället. Men vi sa det från players manager till playing manager då, eller? Ja, men det var för idag tror jag. Men som sagt, vi vann ju med 15-4 eller någonting, så mycket har jag inte tappat den verkar det som. Vad är det du ska göra under året nu, Jonas, i din nya roll? Ja, men det är ju som jag sagt, det ska försöka vara en länk mellan Mats Persson och spelartruppen då, och sen även titta lite på sportchefsjobbet på ungdomsakademin. Så det kommer vara lite rörigt här, och sen till sommar får vi försöka tratta ner det lite mer till vad det kommer att bli till slut. Men det känns väldigt roligt och inspirerande. Men alltså inga inhopp då? Inte ens om Rickard skulle gå sönder? Ja, det ska vara då. Men det är ju en järnman, så det är ju inte hända i första taget.